Använder ju varannan gång höger, varannan gång vänster för att komma igång. Lite lättare upphopp då på en liggande. Då kör varannan. Är den ensam så kör han själv. Sen när vi kör dubbla så börjar vi med lättare. Och sen är fantastiskt nummer två där de får jobba med korsa varandra. Situationen som uppstår är ju folk inne i box och sånt där. Man ska ut och hämta boll under rätt ordnade förhållande så att säga. Backa Andreas! Det de ska göra här vid är att de jobbar in i bollen. Så får de fall. Och så kan man jobba med tre stycken samtidigt. Hela kösystem bakom. Så de får bilar emellan. Så nu jobbar de på varsin sida här vid. Thank you.
målsättningen att komma upp så snabbt som möjligt. Och göra säker skopa. Här kör vi även med enkilosbollar ibland eller med medicinboll. Personer tycker jag är jättebra för här får du ett motstånd med på tärlen. Justera lite grann för att få bättre vinkel på honom. Kasta bollen och fånga den. Och det är lite grann som jag pratade om igår att då avslappna teknik. Hålla kvar. Jag tar ungefär hela kroppen va? Samma sak här, jag jobbar både med enkilosboll och med medicinbollar. Ah, härligt banken, vi håller den. Måste man stå så långt bort? Alltså, hur kommer det att du ställer dig så väldigt långt bort? Alltså, jag tänker att du skulle kunna stå här och... Att det blir mest en reaktionsövning, inte att du agerar utan du bara reagerar. Ja, då skulle det kunna vara en reaktionsövning också. Vi fäller ut dessa ibland. Ja. Hade vi varit ut på gräs nu så har vi fällt ut dem i tre olika vinklar. Ja. Ställt kan vara här. Så det första, sikta dit då. Tre. Ja, då blir det ju ännu mer här så att skapa. Och i syfte att skapa tid till mig själv. Att inte jobba ut i bollbanan utan jobba in. Och hamna i position vid boll. Och reagera. Ja, precis. Men här vill vi ha upp dem. Ja. I luften. Ställer vi ner dem, få ut dem. Så kan vi köra. Så vi kan lägga ner. Ungefär så här då. Kan vi köra lite närmare nu? Nu ska vi reagera.
istället för att serva varenda gång jag har en målvakt. Samtidigt jag servar ska jag göra en bra... Ska trycka till den riktigt och så ska jag försöka analysera. För det är ju därför jag är där. Jag är ju här för att hjälpa dem att ta sig framåt. Det kan bli fruktansvärt svårt om jag servar varenda gång själv. Jag ska klara det med givetvis. Det här vill hon kan trycka den. Jag kan titta på ett utfallssteg. Ta en bollmacka. Ta här ut. Jag bara ta lite grann till vänster. Trycka den. Har jag redskap så filmar jag hela story här för att titta på hans utfallssteg. Lite långt där vi. Assisterande tränare, han med utspelare med så vet jag vilken dålig kvalitet de har på bakupppassningarna ibland. Därför att oftast får den här i en trängd situation. Ja. Mackan ska jobba här innan det är att lite kollar. Kan göra om man bara vill, hur mycket som helst. Likadant eftersom vi ofta har tre eller fyra målvakter, det finns pärl sidan om. Kan köra mellan två stycken och in spel. Jag kan inspirera dem, jag behöver inte vara där, men de får ändå träning, en aktiv vila. Jag kan koncentrera mig på de som är inne i spelet. Att kunna sysselsätta folk och få fler bollkontakt eller fler grepp. Eller vad, vi kör det här med sexåringar på fotbollsskolan där de bara lär sig öga, hand, boll, kasta bollen, fånga bollen. Så det var väldigt svårt. Kast, ja, se, du ser hur svårt det kan vara. Kast, fånga, pojkar, flickor, de fick rulla in, och fick sparka in och fånga bollen. Öga, hand, boll till små barn. Det är mycket roligare att kasta till varandra. I alla fall det är ett avbrott. Vi använde dem från 6 år i IFKs fotbollsskola. Alla fick köra här.